Golgata. Vid Golgata var det ont om plats. I folkmassan trängdes många människor. En del var ledsna, en del var arga och några tyckte att det var spännande att se vilka som skulle korsfästas. Och nu var det två rövare och så den där Jesus som skulle dödas genom korsfästning. Nu släpades rövarna och Jesus fram. Jesus hade tvingats bära sitt eget kors genom hela staden. De romerska soldaterna spikade fast honom vid korset och reste det. Någon i folkhopen ropade: "Om du är Guds son, så gå då ner från korset." Någon annan sa: "Andra har han hjälpt, men sig själv kan han inte hjälpa." Skratten ekade. Men Jesus vände ansiktet mot himlen och sa: "Fader, förlåt dem. De förstår inte vad de gör eller säger." De två rövarna hade korsfästs på var sin sida om Jesus. En av dem började också håna Jesus. Men den andra sa ifrån: "Tyst med dig. Du och jag, vi får vad vi förtjänar. Vi är rövare. Vi har dödat och betett oss illa. Men han där, Jesus, han har inte gjort något dumt. Han har bara berättat om Guds rike." Så tittade han på Jesus och sa: "Jesus, tänk på mig när du kommer med ditt rike." Jesus tittade på honom och sa: "Sannerligen, jag säger dig, redan idag kommer du att vara med mig i paradiset." När klockan var 12 på dagen blev det plötsligt mörkt. Det var en solförmörkelse som varade i 3 timmar. Jesus ropade med hög röst: min Gud, varför har du övergett mig?" Och sen sa han: "Det är fullbordat." Jesus var död. Det blev helt tyst. Det enda som hördes var en svag vind. Officeren som stod under korset sa: "Han var verkligen en bra människa. Guds son." När de romerska soldaterna såg att Jesus var död stack en av soldaterna in sin lans i sidan av Jesus kropp. Sen gick de därifrån. Flera av Jesu vänner, hans lärjungar och hans mamma stod en bit ifrån och grät. En man som hette Josef från Arimatea bad Pilatus om att få ta ner Jesu kropp och begrava den. Pilatus sa ja och Josef bad några vänner hjälpa honom att lägga Jesus i en grav. Sen rullade de en stor sten framför öppningen. Det hade gått 2 dagar sedan den där fruktansvärda fredagen. Ingenting skulle någonsin bli sig likt igen efter Jesu död. Nu var det tidigt på söndagmorgonen och 2 kvinnor var på väg till Jesu grav. De skulle smörja hans kropp med väldoftande kryddor och oljor. Man brukade göra så på den tiden. Maria från Magdala var en av dem som hade följt Jesus och lyssnat till hans ord. Nu bar hon olja att smörja hans döda kropp med. Det var så hemskt det som hade hänt. Hur kunde de döda honom? Han som inte hade gjort något ont. Bredvid henne gick en annan Maria. Hennes ögon var fulla av tårar och hon hade svårt att se var hon satte fötterna. Hon stannade och satte ner kryddorna för att kunna torka tårarna. Det var då hon såg det. Stenen var bortrullad från graven. När de kom in i graven upptäckte de att Jesus kropp var borta. De blev mycket upprörda. Hade någon stulit kroppen? Plötsligt stod 2 änglar framför dem.
Varför söker ni den levande här bland de döda? Sa den ena. Han är inte här. Han har uppstått från de döda, sa den andra. Maria och Maria från Magdala blev överlyckliga. De rusade från graven för att leta upp lärjungarna och berätta vad änglarna sagt. Tänk vad alla skulle bli glada nu. Fast riktigt så blev det inte. Lärjungarna trodde inte på dem. Inte kan man väl uppstå från de döda. Men Petrus sprang genast till graven och han såg att den faktiskt var tom.